Elopsljugare. Såg du min skopa? Jag har sån här elektrisk skopa. Kolla, så jag har grävt hål med den. Jag har inte sett. Jag har inte lagt ut på nätet. Men de har ju otroligt fula, de är gröna med gula ränder. Ja, jättefula. Så plockar vi säga min och måla om den också. Man kanske skulle måla den grå. Jag målar min svart, tror jag. Jag har inte plockat upp alla grejer som inte finns av livet. Exactly. Så, ja, nu kommer jag åt knappen. Kom åt den. Det är klassiska tänker jag. Det är en jävla film. Det är en jävla film.